Vill du se mer? Vad tycker du, Jelly? Det vill vi gärna. Bra! Jag har sparat det bästa till sist. Jag slår vad att inte självaste kungen har en sån här utsikt. Jag skulle kunna stanna här för alltid. Det får du också. Nej, det går inte. Jo då, du har fristan här. Men inte frihet. Senare mår inte bra bakom stenväggar. Men du är inte som andra senare. De är onda. Vem har sagt det? Min herre, Frollo. Han har fostrat mig. Hur kan en så grym man ha fostrat en sån som du? Grym? Åh nej. Han räddade mitt liv. Han var den enda som brydde sig om mig. Jag är ett monster, förstår du? Har han sagt det? Syns inte det. Ge mig din hand. Varför? Får jag se på den? En lång livslinje. Och den här visar att du är blyg. Men det var konstigt. Va? Jag ser inga... Vadå? Monsterlinjer. Inte ett spår av någon. Nu ser du på mig. Tror du att jag är ond? Du? Åh nej, du är fin och god. Och senare så kanske Frollo har fel tankar om oss båda. Vad sa hon? Att Frollo får stela skankar och någon klåda. Ha! Just det! Betala! Typiskt! Kvitt! Du hjälpte mig. Jag hjälper dig nu. Men det finns ingen väg ut. Det är soldater vid varje dörr. Vi använder ingen dörr. Ska vi klättra, menar du? Visst. Du bär honom och jag bär dig. Okej. Kom då, Jelly. Är du klar? Ja. Var inte rädd. Jag är inte rädd. Nu är jag rädd. Försök låta bli och titta ner. Har du gjort det här förr? Nej. Tack för det. Undersök gränden! Och det här hållet! Förlåt om jag skrämde dig nyss. Inte dugg. Jag ska aldrig glömma dig, Esmeralda. Följ med mig. Va? Till Mirakelgården, lämna det här. Nej. Jag går aldrig dit ut igen. Du såg vad som hände idag. Nej, här hör jag hemma. Jaha, då får jag komma till dig då. Hit? Med soldaterna och Frollo? Jag kommer på kvällen. Men på kvällen ringer jag i mässan och efter det så städar jag lite och sen ringer jag för bön och gör vad som helst för dig. Om du behöver en fristad ska den här visa vägen. Hur då? Kom ihåg. När du håller detta band finns hela staden i din hand. Skynda dig, du måste gå.